svenska flaggan. Är det ditt slutgiltiga svar? Ja. Tyvärr, rätt svar ska vara solgul och koboltblå. Okej, summerar vi första rundan så har vi alltså 0, 0 och 0 poäng. Vi, ingen har lyckats skramla ihop ett endaste poäng efter första omgången. Vi fortsätter. Vi fortsätter. Rickard. Hur många bokstäver finns i kombinationen STS? Vi vet att den här frågan är lite klurig. Därför har vi gett dig tre svarsalternativ. Där kan du! Kom igen, Rickard! Oxford! Tre bokstäver. Oxford! Alternativ två. Fem bokstäver. Alternativ tre. Sju bokstäver. Är det ditt slutgiltiga svar? Tre? Rickard väljer alternativ tre, sju bokstäver. Vilket är fel. Rätt svar ska vara ett. T-S. Rätt svar ska vara ett. Okej, vi går vidare. Då är vi här. Fråga nummer fem. Vad hände år 2008? Jag var och hoppa. Vi ska höra efter och vi har rätt svar på den här frågan. Okej, det är tyvärr fel. Rätt svar ska vara att Rögle gick upp i hockeyelitserien genom att slå Mora med 3-2. Tyvärr, fortfarande 0-0-0 alltså. Vi går upp fram till Kevin. Fråga 6. Kevin. För hur många år sedan föddes du? Svara fel! 16 år sedan. När är du född? 94. 1994 måste man säga. Det är rätt! Okej! Okay. Första rätt på svaret! Summerar vi efter omgång två så har vi alltså 0 poäng. 0 poäng och 1 poäng. Okej. Okay. Då går vi in i den tredje omgången. Fråga nummer 7. Vi frågar då, hur säger man STS språkresor på Star Trek-språket klangonska? Kom igen, Rickard! Kom igen, nu! Det är faktiskt rätt! Klick någonting! Stort! Bra! Bra! Jag ser att Rickard han har kollat på Star Trek. Han kan det här. Härligt. Imponerande. Ja. Vi går vidare till omsorgen. Är du beredd på nästa fråga? Mattias, kan du komma hit lite närmare så att vi ger dem en chans att svara på den här frågan. Vi ger Antonio en chans att svara på den här frågan. Vem är längst? Av mig och Mattias. Är det ditt slutgiltiga svar? Det är tyvärr fel, det är faktiskt jag som är längre, det är bara att det syns inte när vi står här. Okej. Okay. Då går vi vidare till fråga 9, sista av frågan i den tredje omgången. Nu ska vi se. Visst heter du Kevin? Det är rätt! Okej! Okay. Fantastiskt, vad spännande det blev hörni. Va? Jättefantastiskt spännande. Då gör vi så här att vi kommer att överräcka dig ett presentkort. 15 000 kronor. Vid sidan av scenen här kommer du få ett påskrivet med ditt namn så att den också gäller när du kommer till STS. Grattis! Tack! Hur känns det? Det känns riktigt bra. Gör det? Ja. Hur känns det för er andra? Hur känns det? Det var en svåra fråga där. Ja. Vad säger du, Rickard? Du har ett väldigt fint namn, men frågorna gick inte sådär med. Du hade ett rätt svar. Vill du tillägga någonting? Kom igen, Rickard! Kom igen! Du kanske är mest. Men den här tävlingen vann Kevin. Och återigen, en stor applåd till Kevin och de andra tävlingarna. Music! Kevin! Sätt vi igång! Kevin!
här på film. Fan vad bra. Så jävla grym. Alltså fy fan vad gud. Ja. Ja. Jävla grym. Kevin! Kevin!